Kajanova. Nu är Brynäs här. Här kommer Kava. Nieminen innanför sig. Täckande klubba emellan på det skottet. Stalder. Stalder skott. Och det tur blir det ingen av. Sara Gran har koll på den där pucken också. Ja, jättefint samspel här. Tycker jag de spelar med mycket mer självförtroende redan här. Gran lägger upp en bra passning till Stalder som tittar här. De väntar. De har ett väldigt fint samspel som vi kan se mycket tydligare idag. De emellan. Då var en start för Brynäs då. Lite stukat som laget borde ha varit efter den första matchen, men ser starka ut här då. Forsken jobbar, Tuvik kickar så, Hirikoski inte stor men satt in en bra tackling. Här kommer skott från Strandberg. Hirikoski ställer om. Marshall, lite trubbel för henne där bakom. Meixner får en köra där nere i planket, tappar klubban också. Det är bra kamp där nere. Där nere Forsken är där och får loss pucken för Luleå. Lindstedt. Åsa Lindstedt. Finländskan får loss den där pucken. Gram dumpar ner. Petra Nieminen. Täck Lindstedt där emellan. Nordin då. Går tillbaka till Nieminen. Kava innanför. Luleås första femma inne. Och här är läge. Och där är Sohnpää en gång. Och lyckas hålla undan för Brynäs. Ingenting på den, eller? Jodå. Så blir det. Så får vi se vad Brynäs kan göra i numerärt överläge då. Sohnpää känns också väldigt mycket bättre på idag. Nu har fått ett par riktigt bra skott emot sig. Chansen är då. Kavas chans här, testar köksvägen och där kommer passningen upp i mitten och den är ju riktigt viktig den räddningen. Ja, viktig inledning för Brynäslaget och Sohnpää som du är inne på Maria för att kan tänka sig ändå att man är ganska spänd efter en sån insats, efter en sån match i första minuterna i nästa finalmatch. Jajamän, det blir ju en viss osäkerhet men nu som sagt Bovenge tillbaka lite mer. Formerna är där igen som de hade när de spelade tidigare. Brynäs då, som varit lyckosamt målmässigt i spelet numerärt överläge i slutspelet. Bäst av alla lag i den spelformen. Se vad laget kan göra här då. Stalder. Kajanova där med pucken är snål. Pucken är snål och det är friläge Luleå. Sohnpää glider ut. Jätteläge Tolos. Utan att få in det första läget. Och sen har det Sohnpää handske på. Tolos gör detta jättebra. Hon läser ju den här passningen bakom ryggen från Stalder tidigt. Hon vet att den ska komma nästan där. Återigen bra räddning av Sohnpää. Hon är med. Hon väntar ut henne där. Och är med på andra stolpen när hon går runt. Fått en smakstart. Ja, Sohnpää kan växa i med den här inledningen. Brynäs numerärt överläge med Luleå med den heta chansen. Frilägger Nora Tolos. Elms spelar in. Så Gran där till Meixner. Nu ska hålla pucken i zon så blir det inte. Reilin Elms, kanadensiskan som inledde målskyttet i förrgår. Nu
i matchen med sitt 1-0.